Min mamma är så rolig. Hon är ju så engagerad, ni vet ju. Hon skriver då ett lite lockar idag. Jag svarar, kanske om jag lyckas. Ni vet ju, jag är inte jättebra på hår. Jag gjorde världens kap igår. Hej och välkomna till en ny vlogg. Det kan hända att jag sitter i min nya soffa som jag fyndade igår. Jag gjorde världens kap igår. Jag har ju varit, det vet ni, jag har varit så sjukt osäker på vad för typ av soffa jag har velat ha. Och kollat runt på massa men inte kunnat bestämma mig. Och har inte heller kunnat bestämma mig om jag vill prioritera en skön soffa framför en snygg soffa, för ofta så kan man ju inte få båda. Antingen så är de sköna och ganska tråkiga, eller så är de coola och ganska osköna. Men landade väl i att det känns viktigare att ha en soffa som är cool och har lite karaktär än att ha någon som jag kan mysa ner mig i. Så jag landade väl i att jag vill hitta en soffa som har lite karaktär. Så igår då så var jag inne på Marketplace och scrolla. Visste fortfarande inte vad för typ av soffa jag vill ha. Och så dök den här soffan upp. En vit skinnsoffa med kromdetaljer. Och jag köpte den för 700 kronor. Och jag hade seriöst tänkt att lägga typ 10 000 kronor på en soffa. För det är det nice soffor kostar. Om inte mer. Så den här köpte jag igår då för 700 spänn. Vilket är ett sjukt kap. Och jag är också så nöjd med den. Jag ska visa er. Här har vi då min nya soffa. Alltså jag tycker den är så cool. Det var verkligen inte det jag hade förväntat mig, att jag skulle köpa en vit skinnsoffa. Det där är bara tillfälligt. Jag kände att jag var tvungen att bygga något slags bord där vid sidan, så jag fick upp en liten blomma. Men ja, jag tycker den är så nice. Den passar in så bra här också med alla mina grejer. Den är lite sliten. Alltså som ni ser här, det är liksom en använd skinnsoffa, men däremot så tycker jag typ det är lite coolt när skinnsoffor är lite slitna. Det är lite kaos här, det är tvätt och jag ska packa selfiepåsar, och en av de här blåa stolarna kommer behöva gå, för att jag kan inte bara trycka in allt i det här lilla rummet. Men frågan är, ska jag ha soffan där och ha byrån här som jag hade innan, eller ska jag låta soffan stå här? För det som är att min säng är här, och vill jag kolla på tv så vill jag ju gärna ha tvn där. Och jag tycker typ det känns tråkigt att det första man ser när man kommer in i rummet är en tv. Så jag tror nästan att soffan ska vara här. Och så har man lite soffbord. Den blå fåtöljen tycker jag gör sig jättefin där bakom. För det jag tänkte först var, vill man verkligen ha säng och soffa på samma sida? Jag vet inte, men jag kommer typ få testa mig fram lite. Men jag tror att det blir bäst så här. Sen bytte jag ut den tavlan till den, för jag tyckte den gjorde sig bättre till soffan, för den är lite mer neutral. Men ja, så här har ni då min nya soffa. Och jag är väldigt, väldigt nöjd. Sen är ju då tanken att jag ska ha, därav det här nu, men jag ville bara testa hur det såg ut med något grönt här bakom. För tanken är att jag ska köpa en stor växt som jag ska ha här. Det tror jag kommer bli jättefint. Jag har aldrig ägt en växt i hela mitt liv, så det ska faktiskt bli väldigt spännande, för jag har ingen aning om hur man tar hand om växter. Så jag hoppas att jag löser det, men det kan väl inte vara så svårt, antar jag. Så det ska jag gå på jakt efter. Men annars, idag är det onsdag. Och idag har jag en del jobb att beta av som jag sköt upp på igår, för att jag fixade typ hemma hela dagen igår och omorganiserade lite för att få bättre plats. Och nu har jag även beställt de korgarna från Clas Ohlson. Jag bestämde mig till slut för dem, så jag hoppas att de blir bra. Så de kommer väl nu
snart. Men nej, så jag har en del jobb jag måste beta av. Och sen tänkte jag att jag skulle gå ut på en lång promenad. För att igår så var det snöstorm hela dagen. Så jag fick typ ingen frisk luft. Jag gick till och från gymmet och det var den friska luften jag fick. Så idag känner jag för att vara ute och gå en lång promenad. Och sen ikväll så ska jag, Felicia och Gustav gå ut och käka middag och dricka lite drinkar. För vi har bestämt, för er som har följt mig ett tag, men ni nya kanske inte har riktigt koll på det. Men jag, Gustav och Felicia är väldigt, väldigt bra vänner. Men vi jobbar även tillsammans. Så vi har bestämt att vi ska bli bättre på att sätta delmål. Och när vi har nått de målen, alltså jobbrelaterade mål då, så ska vi gå ut och fira. Och det behöver inte vara något speciellt, men bara liksom gå ut och ja, fira lite, käka en god middag. Så ikväll så ska vi fira att YouTube-kanalen har nått 15 000 prenumeranter. Och jag tycker det är helt galet att vi är 15 000 prenumeranter här på kanalen nu. När var det jag startade YouTube-kanalen? Var det 2 år sedan nu? Och 15 000 prenumeranter på 2 år, för mig är det så sjukt jävla stort. Jag kan inte förstå att så många 2 gånger i veckan vill gå in och se på det jag gör och det jag pratar om i seriöst 20-30 minuter varje onsdag och varje söndag. Det är för mig helt absurt. Och det är fan värt att fira att det är så många som väljer min kanal. Och jag kan inte tacka er nog, men det vet ni, jag uppskattar er så sjukt, sjukt mycket. Det är ju ni som gör det möjligt för mig att kunna liksom jobba med det här. Så ja, tack till er för att ni är här, supportar, engagerar er och tittar på mina videos. Ni är bara bäst. Så det är det som är. Och jag ska också packa ihop lite selfie-påsar, vilket kommer bli väldigt tillfredsställande. För att det betyder att jag blir av med grejer. Så det får ni också hålla utkik på framöver. Men jag kommer också lägga ut på Instagram när min butik är påfylld. Så ja, det är dagens plan. Tack för att ni är här. Köpen är med. Skål. Jag är också så glad att det inte snöar idag. Det sjuka är, Jennifer skickade igår. Jag håller på att få en finne här. Alltså alltid runt munnen. Men Jennifer skickade igår att det ska bli 17. Alltså 17 grader i helgen. Och igår var det snöstorm. Men det känns också väldigt typiskt april dock. Ja, nu ska jag sluta prata och börja packa ihop lite selfie-påsar. Jag fyllde på min kyl igår och då kan det se ut så här. Lite allt möjligt. Jag har ju verkligen mina perioder när det kommer till att läsa böcker. Men nu så vill jag börja med det. Alltså, kläm aldrig era finnar som sitter på såna här områden. Jag säger det till mig själv varje gång, men ändå så kan jag inte låta bli. Så nu, ja. Nu ska jag ut i alla fall och gå en promenad. Alltså, helt svullen. Det är fan maj snart. Kommer vi kunna få ihop den här bilden?
imorgon. Vad var det som... Nej, det var Felicia som inte kom. Den här stolen är fan inte dålig. Va? Nej. Jo, lite. Jag ska säga er att det var allt annat än en skön promenad. Alltså, vad är det för väder? Det ser jättehärligt ut inifrån för solen skiner, men alltså, det var sån isbana överallt och det blåser seriöst storm och det är så isigt. Helt slut. Så det blev inte så mycket av en lång promenad, men jag gick ändå fått några kilometer, för jag gick ner till stan. Kan hända att jag har fått med mig en liten tvättkorg hem. Jag gick förbi E-Design. Jag såg nämligen på Hitta-appen att alla tjejer var på E-Design. Felicia, Filippa, Alice och givetvis. Jag såg att alla hängde där. Så jag svängde förbi, tog en kaffe, tjötade lite skit. Och sen då så fick jag för mig att gå ner till stan. Och då in på Zara Home. Och där hittade jag en tvättkorg som jag har varit på jakt efter. Nödvändigtvis inte helt min stil. Alltså det är lite köp-och-kick-varning på den här. Men jag tycker det är en tvättkorg och det får bara vara. Och det har varit jättesvårt att hitta en tvättkorg i den här storleken och i den här formen. Nu ber jag bara till alla gudar att den passar där jag har tänkt att ha den. Och det ska jag ta reda på nu. Så vi ses snart. Så här ser den ut i alla fall. Ni fattar ju vad jag menar med lite köp och kik. Varning. Men, det får vara. Och den passade helt perfekt. Titta. Och till och med min lilla soptunna fick plats. Den har jag då redan råkat göra ett märke i. Det var en liten olycka. Men skitbra ju. Och det som också är så bra med såna här små tvättkorgar, det är att när den är full, då måste jag tvätta. Så det blir liksom inte att man bara fyller på och fyller på och fyller på med massa tvätt. För det är ju risken när man har en stor tvättkorg att man tänker att det är inte så mycket tvätt. Men sen så när man ska tvätta så inser man att det är jävligt mycket tvätt. Alltså det ser så jävla roligt ut när man håller ett stativ så här. Nej, men nöjd. Så illa är det ju inte. Tycker den funkar. Nu måste jag käka lite lunch för att jag är sjukt hungrig. Och det blir lite rester från igår. Jag gjorde lite kyckling och halloumi-sallad. Och sen så tänker jag att jag tar de här små äpplebitarna som blev över från i morse. Och kanske en liten god Ramlösa. Alltså det här är faktiskt ett måste i min kyl. Det ska alltid finnas någon god dryck. Nu ringer någon mig. Nu undrar jag vem det kan vara. Hej Dida. Hej Dida, jag ringer flickaposten. Hej! Jag har lite bull till dig här. Jag tänkte kolla, visst är det på hon... Det är faktiskt min gamla adress. Ja, min gamla adress. Ja, ah, ah. Jag tror jag har fått en adress. Är det ja, tack snälla. Tack själv, ha det bra. Ha det bra, hejdå. Det här händer ju då ganska ofta när man flyttar. Eller när jag har flyttat. Att buden hamnar på gamla adressen. Så nu var det en som stod på min gamla adress. Men hon skulle åka hit istället. Så det var ju toppen. Okej, lunch. Nu ska jag göra mig en liten matcha. Jag försöker ju att inte dricka för mycket kaffe om dagarna. Så nu har jag redan druckit 3 koppar. Så då får det bli en matcha. Tänkte säga köppen är med, men det är faktiskt inte lov att säga köppen är med om det inte är kaffe. Så skål. Alltså vet ni vad? Jag har faktiskt fått upp ögonen för sojamjölk. Jag tycker nästan det är godare. Väldigt fint ljusinsläpp just nu. Men jag tycker nästan det är godare än havremjölk alltså. Osötad sojamjölk.
brun jag såg ut. Trust the process. Look to the mountains. We don't care if it's only a dream. Nothing is really what it seems anyway. Jag trodde för en sekund att jag råkade sminka mig lite för brun, men nu tror jag ändå att det ser ganska jämnt ut. Jag är alltid lite brun i ansiktet, men jag kommer ha jacka och hår och allt möjligt. Så nu ska jag då, alltså min mamma är så rolig. Hon är ju så engagerad, ni vet ju, i mig. Så hon skriver då ett sms för att jag berättade för henne att jag skulle ut och käka. Gud, min hår. Ikväll. Så fick jag ett sms från ingenstans där hon skriver: lite lockar idag. Jag svarar: kanske om jag lyckas. Ni vet ju, jag är inte jättebra på hår. Det klarar du. Du gjorde det så fint en gång när jag var uppe. Och jag skriver: ibland vill håret inte samarbeta. Mamma svarar: det går bra, punkt. Skicka bild. Så jag är illa tvungen att locka mitt hår idag. I alla fall testa. Jag är så dålig. Jag får låta den svalan, tror jag. Så då, här har vi den slutliga looken. Mitt hår blev ju halvplatt och halvlockigt. Någon variant, jag lyckas aldrig. Men i alla fall, här har vi kvällens look. Mina, det här ljuset är vidrigt, men skitsamma. Mina blåa bootcut jeans. Sen har jag ett par boots på mig som jag har lånat av Julia. Till det så har jag min nya acneväska. Jag har en A-Design tröja och min favorit skinnjacka. Nu ska jag möta upp Felicia och Gustav på ett ställe som heter Savant. Och sen så ska vi käka middag på Apo klockan 9 om 2 timmar. Och ni ska få hänga med. Jag har faktiskt redan berättat vad vi firar. Okay. Vi firar 15 000 prenumeranter. Ja, vi är så glada för att vi följer Ida. Så okej. Pork bun. Sen skulle vi ha fried chicken. Jag vill ha blomkåls, popcorn blomkål. Hugg in. Åh, oh, nej. Oh, du missade ju exakt. Åh, oh, det var god. Det var så jävla god. Den är kall under goda stycken. Alltså, jag har ett bröd på mitt hand. Ja. Alltså turn on, det är ju killar, i mitt fall då, eftersom jag attraherar av killar, som ger mycket. Alltså det mest också turn off faktiskt är själviska killar i sängen. Att de inte tänker på någon annan än sig själva. Det är jävligt turn off. Och det är också lika turn on när någon ger väldigt mycket. Utan att man känner att så här, oj, jag behöver ge lika mycket tillbaka. Det är bara helt naturligt att de ger mycket. De ger inte för att de förväntar sig att få det tillbaka, utan de ger för att de tycker det är nice att ge. Kaffen är med. Oj, du har en hel tekanna nu. Please, jag har liksom beställt en hel tekanna här. Klockan 11:30 på natten.
Nu är jag hemma igen och det har varit en så, alltså så himla mysig och trevlig kväll. Och jag känner mig så fylld med bra energi, bara massa kärlek och alltså jag älskar när man har såna kvällar där man bara... Alltså jag och Felicia och Gustav har verkligen suttit i bara flera timmar och bara snackat om allt och ingenting. Och det finns fan inget bättre än att bara ha såna stunder med sina vänner. Så jag känner mig fylld med kärlek efter ikväll. Men med det sagt, nu säger jag det igen, med det sagt, så kommer jag avsluta för idag, eller kommer jag avsluta vloggen? Nej men jag kan vlogga lite imorgon också. Jag kommer avsluta för idag. Ja, tack för att ni har kollat den här dagen. Jag fick ett sms här nu så jag skrattade lite åt. Så jag kommer av mig lite. Men ja, godnatt. Vi ses imorgon. Puss och kram. En liten espresso. God morgon, eller god förmiddag kanske vi ska säga, för klockan är ju faktiskt 21. Jag håller på och tvättar och har suttit och jobbat lite på morgonen. Nu tog jag mig en liten espresso och faktiskt tänkt att, för igår så kom mina korgar. Jag beställde hem de korgarna från Clas Ohlson faktiskt. Jag tror de kommer bli bra, men sen så känner jag att allting behöver inte vara skrivet i sten, utan kommer jag på en bättre lösning framåt i tiden så gör jag det, och då är det bara att byta ut och ändra. Men för tillfället så kör vi på de korgarna från Clas Ohlson, så jag tänker att vi ska sätta oss och packa upp dem nu. Köppen är med, skål! Alltså att det snöar idag igen. 5 april. Jag håller också på och ska bädda om sängen. Jag tänkte att, kommer ni ihåg de här gröna? Eller jag kan ju visa. Jag tänkte att jag skulle bädda med de här påslakanen för första gången. Jag har ju inte använt dem än. Så det är jag jättetaggad på, att bädda om sängen med de här. Så fina. Och här har vi då det stora paketet från Clas Ohlson. Jag ser bara helt ärligt, jag ser bara fram emot att få undan lite saker. Väldigt tillfredsställande. Yay. Det är faktiskt någonting som jag vill prata om. När man flyttar till en ny lägenhet och flyttar för sig själv. Jävlar vad mycket man behöver köpa till en lägenhet. Det är liksom, det tar aldrig slut. Jag kommer på nya grejer varje dag som jag behöver. Pengarna går ju. Så det är ju lite ångest, men jag vet att jag inte lägger pengar på onödiga saker. Utan det är ändå saker som jag behöver och vill ha. Oj, vad bra. Åh, vänta, är det ett? Åh, det är ett, nej det är inte. Det här är av hela undersidan. Här har vi då korgarna. Jag tycker sådana här korgar faktiskt är jättefina. Men man ska ju inte, alltså min plan är ju inte att ha kläder här i, utan mina kläder har jag ju i garderoben, för kläder skulle ju fastna i sådana här korgar. Jag tänker mer typ skor som jag inte använder i dagsläget, kanske lite handdukar kan eventuellt gå. Och lite sådana olika saker helt enkelt. Prylar som inte behöver stå framme men som jag vill ha kvar, lite sånt. Perfekt! Titta! 3 sådana här då. Så nu ska jag se vad som ska i dem och så får de sen då gå upp på garderoben äntligen. Rejäla. Så då. Här har vi dem. Där ska de upp. Där står en liten korg redan, men den ska inte stå där. Den har jag bara slängt upp. Vad har jag ens här? Ja, ett par tofflor. Ni fattar ju. Saker överallt. Jag tycker ändå det är lite fint. Och så när man kommer in, det är liksom... Man ser ju, det är liksom ett tema i den här lägenheten. Det är trädetaljer. Här har vi liksom spegeln och så kommer vi in till de här korgarna. Och så har vi sängen. Och så har vi den byrån. Och nu ser det ju kaos ut. Jag gillar inte att visa när det är kaos. Men å andra sidan, det är ju liksom... verkligheten. Skål. Nu ska jag bara fylla de här korgarna med saker. Och gå och slänga den här. Men här kommer jag faktiskt att avsluta den här vloggen. Tack så mycket för att ni har kollat. Vi ses på... vänta, nu måste jag tänka. Det här söndag. Ses på onsdag igen. Puss och kram. No.